Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanics Simulator 2021 här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång med vår Aston Martin. Så idag då ska vi reparera allt. Det var inte jättebra. Tror jag inte. Vi ska kolla hur många sådana vi har sen. Så att vi inte råkade täppa oss. Så då idag ska vi reparera upp allt. Uppgradera allt. Och sen skruva ihop bilen. Det vi kommer göra idag. Så. Faktiskt. Det kunde ha gått illa. Men i och för sig hade det inte gått där så hade det varit skitsamma. Visst ja. Kommer vi ändå inte använda den startmotorn. Ända att vi har så jäkla mycket startmotorer liggandes redan tror jag. Vi ska kolla det. Så. Så. Nej. Vad hemskt. Många gånger vi skulle behöva bromsskivorna. Skit. Samma. Vi går dit. BOLT. 1, 2. Nej, vi har Y. Vad den heter då? Jag vet inte. En jäkla massa fickringar och annat skit. Men det verkar som i alla fall som vi har 4 utav det. Vänta. Heter inte den typ PLE plate? Jo. Där har vi 2 utav. Okej. Bra. Det var därför vi var på väg in här. För vi skulle hämta vårt batteri. Som vi haft på laddning. Så. Det bränslefiltret vet jag inte ens var vi uppgraderar nu. Det kommer vi ändå inte ha någon användning för. Men det ska vi bara, kommer vi ändå bara liksom säljas. Om vi då söker start. DV 5-6. 6 stycken startmotorer. Och jag tror inte vi ens har en enda någonting. Warehouse 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Nej, det är ju tomt här. Så ja, vi har bara användning då för en startmotor. Och sen då. Så. Från. Sist gång. Så har jag faktiskt. Det behöver vi nu. Bytt ut. Sätena i bilen. Mot de. Röda. Det.
Index, någonting, vad de nu heter. Den. Och den har vi inte. Nope. Date med dig. Där. Spring har vi. Spring cap har vi. Vi behöver i alla fall två sådana då. Date med den. Så, oj. Hej, och den, just det, vi kan kränga däck med ju. Så. Ja, ja. Då kan vi montera däck den sidan i alla fall. Men det ska vi inte göra just nu. För vi har som sagt ingenting färdigkränkt. Så. Så. Vi ska då köpa stötdämparna i alla fall. Den och den. I den. Så. Perfekt. Yes. Monterar vi den där. Den. Så. Oj. Shit. Byta affär med den. Perfekt. Och sen tömmer vi vår inköpslista. Ja, precis. Jag tror det blir problem att vi måste montera väck dem sen. Men en sån ska vi ha i alla fall. Nu då ska vi ut här, uppgradera det. Kan vi montera dit den? Tack. Och dit med dig. Perfekt. Oj, där har vi missat en bussning. Där är det på plats. Då har vi den är också på plats. Styrväxel. Och dig. Så. Det känns som våra bussningar börjar nog typ ta slut. Ja, vi har bara 4 sidor kvar så jag. De har vi massor av. Och likadant yttre. För det köpte vi för inte så länge sedan har jag för mig. Har jag en double liggandes i vårt i front. Snälla. Front. Ja, vi har det liggandes, tack och lov. Då behöver vi bara bygga ihop en till. Där. Double. Trodde inte jag hade det liggandes faktiskt. Men jag klagar inte att vi väl ha grejerna för att då, oj shit, där såg jag att det var någonting som började ta slut utav bussningar. Men vi hann inte se om det var smal. Nej, det är den vanliga. Va? Ja, en jäkla massa dåliga bussningar då. Den har vi inte. Så, men den kan vi montera nu. Så. Inre styrled. Yttre. Dit med dig där. Dit med den. Den. Och de har vi på. Så. Bromsåk. Sen. Två sådana ska vi ha då. Det var dem. Ja. Och vad var det? Det hade vi redan ju. Så då ska vi
Kan vi gå ut och upgrada dem? Egentligen behöver vi inte, bara för att de ger ändå ingen effekt. Men om jag får ju mer valuta för dem i alla fall. Vi saknar en där, snälla. Jag måste köpa boostningar. Så. Och den. Och den. Och dit med dig. Perfekt. Ner med bilen. Nu behöver vi kränga däcken i alla fall. Hade vi. Så. Den har vi. Och säkringsboxen gick att reparera. Det är bra. Men det är säkert ingen ICU på denna. Tror jag inte. Nämligen. Så. Så. Och dit med den. Yes. Vi har glömt dig givetvis på denna sidan. Så, nu kan vi då ta och kränga ihop lite däck. Så. Detta känns som att styra däcken. Känns som det kommer bli väldigt för mycket brett bak, nämligen. Det märker vi. Och även alldeles för stora fälgar på. Va? Aha, det var allt. Så. Så. Då ska vi se, då ska vi ha 21-295-orna. Kanske inte. Detta var 295. Det ser inte ut som att det sticker så jättemycket utanför. 255. Och dit med dig där. Så. Och sen då ska vi då hissa ner bilen. Han är väldigt. Så jättemycket. Mycket sticker ju inte, men han är lite för hög för min smak. Ska vi se. Den kan. Jo, den kan vi fylla. Jag får hålla upp en tumme. Övergända. Spolvätska kan vi inte. Eller kylvätska kan vi inte. Men bromsvätska kan vi fylla på. Om det nu blir klot någon gång. Sen ska vi ställa in lysen. Och en hjulinställning med. Då ska vi test. Så, och sen ett hjul stämmer. Så, då är hjulen färdiga, lyset stämmer. Så, då är det klart ju. Då kan vi ställa dig på gåsplanen då. Dock vill jag ställa dig där. Så det blir bättre bild.
Det så blir skitbra. Perfekt. Så. Då har vi bara att det ska i en motor i denna. Sen är den också klar. Var går vi ens plus på denna nu? Oj! Köpte vi han för 30, av cirka 34 000. Och vi har redan då gått 100 000 plus. 104, nästan 100 och ett halvt. Oj! Men nani, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Hej då.